Patrícia. Oi. Dero là. Det här är en liten vlogg där på idrottan. Ja, jag gör en video som du förstår. Jag är prenumerera på mig. Through the power. Through the power. Och så är en Columbus som bild. Okej. Och så min första video heter en liten setup. Och den har min röst för 2 år sedan på sig. Jag redigerar den. Så det här är min gamla röst. Jaha. Jag kan visa videon. Nu är det en liten wheel. Jag vet inte vad som står på det. Alltså jag gillar... Jag måste redigera den här videon sen. Ja, jag har skickat med kompisar. Man ska prenumerera, subscribe och like. Det är nice. Ja, och kolla på den. Jag kommer att tjäna fett med cash. Wow, fett med cash. Mm. Nu vet jag att det är folk som subscribar. Men hur mycket kan jag få det? Jag vet inte. Nu gör jag det här! Fuskan! Ja, bevis! There is hud. Det där är hud. Melvin, säg något i videon. Ja, men hej alla prenumeranter av Ludde B. Nej, vad heter han? Ludde G. Ja. Eller Ludde Power. Det där är ett lite gammalt skruttigt hus. Fy fan. Så här går vi. Men jag måste avbryta nu. Så, hörru.